och gott folk, välkommen till en nytt avsnitt av Sampe möter. Vi står här vid Kungsholmen, ner i vattnet. Det var typ nice, men nu börjar det regna. Genom att se min tröja, det regnar lite, vad fan händer? Skitsamma, vi ska dra hem till en väldigt nice person idag. Eller även om vi ska hem till han, eller till deras eller hans kontor, jag vet inte. Men det jag vet i alla fall att vi ska åka väldigt nice dit. För ja, men senast åkte vi liksom limo. Eller det kanske var förra gången, jag vet inte. Men denna gången ska vi åka ännu niceigare. Jag tror jag ser bilen där. Det är, ja där står den där. Nej där borta, ja skitsamma. Jag säger inte nu vem det är, men eller hur, vem vi ska till eller vem vi ska få skjuts av dit. Men ni kommer att se det alldeles strax. Fett nice. Ser ni samarbeten med Asos Rog och Nocco? Fett nice. Nu drar vi. Då så det kommer bli fett bra, eller Daniel? Det kommer bli så jävla grymt. Ja, det kommer maxa som fan. Nu drar vi. Där kommer kingen. Linus Kalén ska skjutsa oss. Ah, det är galet. Tjena, tjena. Ah. Hej. Bra. Ah, det är fint. Vi vloggar på en gång. Så, det är super nice. Det är skjuts av själva Linus i Nocco-bilen för fan. Det är inte varje dag. Det är dags alltså. Nu är det dags. Ja. Så, ja. Nu drar vi. Vi är då inne i något trapphus här och vi ska till något kontor. Oj, där jag ser. Ja. Jag ser. Okej, Linus är och parkerar bilen så han kommer när som helst. Vi knackar på och kollar om vi får komma in. Okej, då är vi inne på NIPs kontor här och vi står med Res som vi ska... Jag ska använda då på CSGO, så ett proffs liksom på CSGO, det känns lite så här. Ja, jag vet inte, jag är inte riktigt proffs på CS och... Ja, är verkligen inte längre, men jag kanske har någon chans på en runda, eller inte. Jag vet inte, vi får se. Fan, coolt att vara här ändå, det är så här nice här. Mm. Välkommen. Ja, tack. Vi ska inte spela här inne, vi går in och rigger upp med grejerna där inne. Så det blir lättare, för ni har ju all er setup här. Yes. Man vill inte paja någonting liksom. Så vi rör oss in mot rummet där, så vi tar med lite grejer. Vi rigger upp där, så B-rolls. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains. We have the key. Open your eyes and see. Okej, vi ska köra igång nu. Jag har typ alldeles strax, vi har riggat upp allting nu. Men jag känner så här, alla kanske inte vet om du är, så vem är du? Berätta lite själv. Jag heter Fredrik Sterner, mitt nickname är Res. Jag spelar i Ninjas in Pyjamas CSGO-lag. Ja, jag ska ge Sampe en jävla match i en vän nu. Jag får se hur det går. Ja, så jag kommer få stryk alltså. Men hur länge har du spelat i NIP då? Jag har spelat i NIP i snart ett år nu. Och totalt competitive har jag snart kört 2-3 år. Så, okej. Ja, det är så. Ja, alltså jag spelar inte så mycket CS längre, men ja, jag gör det ibland och jag är inte så jättebra, men en liten chans kanske finns, eller jag vet inte, jag tror inte det, men ska bli intressant. Det blir intressant. Det är som du sa, NVN, allt kan hända. Allt kan hända. Men ja, men vi kör igång. Vi kör. Då är vi live då. Så först är det 16 tror jag. Jag tror det. Det vi tror det. All right. Det blir ja, exakt. Oh! Vad hände där? Vad hände där? Ja, det hände nog. Vad hände nu? Ja. Ja, det där var warm-up tror jag. Jaha, det är eller kanske inte restart. Fan, den där runda vill jag ha. Den där kommer jag leva på. Den där, wow. Okej, så vi bytte mapp då för den förra var knasig. Jag vet inte, vad hände egentligen? Jag har ingen aning. CSGO, fuck upp liksom. Så vi har bytt banor nu, men jag fick en kill där i början och jag får till den. Jag sa vi kan köra 0-0, men jag får den då. Så det är jag 1-0 från den här killen från första banan. Yes. Så ja, nu är det live på riktigt liksom, nu kör vi. Nice. Så det är restart. Cool. Jag dödade det här, så nu blir det liksom free killer. Så nu. Nu är det game on. Uff, alltså jag ser inte heller. Det går så snabbt. Åh, jag fastnar. Och det går jävligt snabbt. Det gjorde jag. Aj, alltså såhär, varje skott sitter verkligen.
Mm, ja. Jag letar. Där har du det. Där var jag. Ah, är det sneaky eller? Fan, jag trodde du skulle... Försöker leka sneaky. Ja. Ah. Ah, shit alltså. Nej. Ja, nu missar jag för mycket alltså. Nej. Digel. Man ser disrespekta lite. Ja, det är klart. Nu är det sista runda för dig. Ja, nu är match point. Okej, okay, du var nog första. Så nu kör vi en till. Och, eller vi kör tre stycken sån här. Kör en bäst av tre. En bäst av tre, fast då, om du vinner här, då vinner du egentligen. Det gör jag. Ja, så. Men jag kan göra en, okej. Okay. Du får en extra matta. Jag får en extra matta? Ifall det blir så. Ifall det blir så. Men vi kör tre oavsett då. Ja. Okej, okay, nice. Så då kan det bli 3-0 också. Så. Den är nice alltså. Den här är nice. Jag druckit den en gång innan. Jag tycker den är, alltså som du sa, topp 3. Topp 3. Lätt. Det är ljudet av finns. Mm. Right, nu ska vi köra ett only digel. Så får vi se hur det går. Försten till 8 igen. Ja, nu är det live. Det här är jag så dålig med. Hur stabil är alltså, ja, nu? Ja, nu blir det typ 8-0. Jag ska inte. Jag är så dålig med. Hantera med känslan. Mm, det är det alltså. Det kan inte jag. Alltså, ja. Hur mycket HP har du egentligen? Ja, det är inte mycket. Och är det AP med? Hela tiden. Fan, vi får in en skåndig alltså. Vad gör den? Där har den. Fan! jag drar typ alltid såhär 30 för det. Mm. Nej. Där har den. Ja men, ett! Mm. Det är såhär. Men nu har du flowet, nu kommer den alltså. Exakt. Och den där är så jävla jobbig. Aj. Aj, ja. Fan, det där är omöjligt för mig. Ah, nu slaktar jag min kropp. All right. Siktet bara flyger när du smäller. Ja. Ah. Jag svarar här. Match point. Ja, det här är inte trevligt. Nej. Ja, det där när du går upp. Ja, det är inte. På ner. Där nere. Nej, det var det alltså. Hur mycket HP? 45. Ah, wow. Det är 83 igen, samma. Ja, det är samma. Okej, då ska vi köra en karta till. Och då kör vi AVP. Du kör AVP. Shit. Om vi hittar. Ja, okej. Okay. Sista banan nu och vi kör rifles. Vi struntar AVP. Jag tror ändå jag kommer få stryk på AVP ändå. Så vi kör rifles. AK-M4. Så ja, men vi bara startar. Ja, vi kör. Start. Försten till 8 nu. Sista gamet. Det vore nice. Där ser jag. Oh, 1 HP kvar. Den är trevlig alltså. Mm, den där, alltså den där är så illa. Alltså du ser hela mig, jag ser halva huvudet liksom. Typ håret. Den är också vidrig. Dra den också, okej, okej. Oh! Fan.
Alltså, det... Ah! Oh, det där! Du skickar mig alltså? Ja, det gjorde jag. All right. Nej, du slevar mig. Nej, jag kan inte leda. Det här är ju bara... Åh, fan! Det är så här fuskligt. Alltså, nu hade jag tröttat lite liksom direkt. All right. Jag satt där lite. Nej, fan! Ja, det är det. Va, jag såg fan inte det. Jag trodde du gick runt där uppe. Ja, så jag höll så här. Jag hade vid, jag visste att det skulle dra i stenen. Ja. Nej, fan. Okej, jävlar. Match point. Ja, redan alltså. Jämför det med digen liksom. Det här gick så jävla mycket snabbare. Ja, grann då. Försöker vi snika? Nej. Oh, visste jag var där? Nej, ja. Nej. GG. Ja, det där var bättre än bra match. Trodde du jag skulle vara bättre eller vad tänkte du? Aha, vi har fan chockat när du skickade oss. Det var det. Han skickade mig tre gånger i rad. Ja, right. Faktiskt. Den ska han då. Ja, jag hade 4-2 där ett tag. I några sekunder. Det kändes bra där i typ 15 sekunder kanske, max. Det gick det snabbt. Sen, det tog ju bara några sekunder typ. Jag ska vara helt ärlig, jag trodde det skulle bli typ såhär 8-0, 8-1 kanske typ såhär varje match. Men ändå så här 3 runder och 5 runder så här, det får ju tänka på att det är jag också. Det är liksom helt okej. Okay. Du körde typ. Jag körde mitt bästa. Du gjorde det? Ja, du gjorde det. Helt ärligt. Ja, det är klart, jag skulle ju fan smälla det. Det var inställning. Ja, jävlar. Ja, men jag trodde du så här... Ja, då är jag typ fett nöjd alltså. Eller vad? Jag tycker ni kan kommentera i kommentarsfältet. Tyckte ni gjorde bra från mig eller var det typ okej eller var jag jättedålig? Jag kommer säkert få kommentarer bara, men Samuel, du suger som vanligt. All right, så vi tänkte köra en liten tour. Typ en, ja men visar du inte hur det är på NIP-kontoret? Ja, NIP headquarters alltså. Exakt, ja, intressant. Vi går in. Sitter ni och så jobbar hårt och... Verkligen. Hardly working or working hardly eller vad man säger. Läcka armar. Ja, jävlar, fan smygflexigt. Det är bra ljus här också. Ja, det är det verkligen. Ja, det är bra ljus här. Det var därför jag tog den här platsen. Ja. Har lite snygga tavlor som vi tror kommer att hänga upp snart på väggen. Det är nog fint. Nice. Sitter Lukas, vår social media. Som har hand om NIP-konto på Twitter och Instagram och allt möjligt. Här tror jag Petter Nilsson sitter, Priest Nicarando. Han är hand om alla foton och själva media hos NIP. Här sitter det Big Guy, Hisham, CEO på NIP. Vilken jävla chef. Ja, han ska vara den fetaste såklart. Ja, det är så. Ja. Om du inte missar den här. Wow. Assembly Winter 2017. Awards faktiskt. Så de här tog awardsgrabbarna. Var det länge sedan, eller? 2017. Jaha, vad är det? Så jag vet inte riktigt vad... CSGO bucklarna är, men de... Nej, de får komma snart. Här vet jag inte vem som sitter, men här har vi feta Nocco-kylan. Jäklar. Viktigt att... Men vadå, satt inte du där? Där vi kom? Det är inte din plats? Där här sitter inte jag. Var sitter du då? Hemma. Du sitter hemma? Jaha. Här är själva såhär, själva NIP. Okej. Ja, det är staff, all right. Jag tror ni satt såhär pracka och grejer. Nej. Inte så? Nej. Det är mer bara... Vi har bootcamp, prackställ, det är i Landskrona. Vi har ju två ställen. Här är själva staffen och sen har vi... till headquarters nere i Landskrona. Så det är två ställen. All right. Här är Stockholm headquarters liksom. Ja. Men det är nice. Det är ganska mysigt. All right, men jag tycker vi avrundar här, men som sagt, det är varje avsnitt så är alltid lite giveaway i slutet, så som vanligt det blir ett Asus kit giveaway på det. Det är mus, tangentbord, headset, musmatta, sa jag det? Nej. Ja, men det är de grejerna. Och nu är det en giveaway på den här feta datorn som du lirar på. Yes. Den som, ja, den här var sjuk FPS, vad sa du? Den var inte dålig alltså. Den var inte dålig, nej, för det var en laptop, den väldigt sjuk. Och det är en giveaway på den datorn. Och tischerna, NIP-tröjorna, de har inte jag visat. Det finns ju alla storlekar, de är signade av dig också. Jag har signat alla tre. Alla tre, det finns en i small, en i medium, en i large. Så det är giveaway på tre sådana här. Alla länkar och så vidare finns i beskrivningen och så vidare. Och som sagt, som vanligt är det alltid giveaway på tre Nocco-flak i varje avsnitt. Så tre Nocco-flak, det är nice liksom Nocco. Vem vill inte ha Nocco liksom? Vem vill inte ha Nocco? Så glöm inte att checka in det i beskrivningen. Och för där har ni alla länkar och så vidare för att vara med. Väldigt simpelt, kostar ingenting att vara med, så varför inte gå med? Fan, det är gratis. Det är nice, det är värt. Annars får jag tacka för mig. Kul att möta och kul att träffas. Samma. Så, tack. Ha det bra. Peace.